Och välkomna till kantinskolan. Nu har vi kommit till halver, perforerade. De här kantinerna är ju alltså fulla med små, små hål som gör att man kan använda dem till att koka och omkoka saker i ugnen. Finns i storlekarna 65 mm, 100 mm och givetvis är de här gjorda i ett 1810-stål också. För att de ska vara stabila och kraftiga. Och 150 mm. Det var perforerade halver. Tack för mig.